takt med att lantbruksfordon har blivit allt större och tyngre har också problemet med markpackning växt. Idag är problemet så pass stort att en lantbrukare kan få en betydande bättre skörd genom att begränsa sin markpackning. Jag har varit intresserad av det sedan jag började som bonde för styvt 20 år sedan. Och det kommer sig nog av att vi började med höstraps då. Och den är oerhört känslig för strukturskador, markskador. Ja, det gör ju det att det blir luckrare så att vatten kan tränga ner snabbare i marken och lufttransporten, syresättningen till rotsystemen gynnas. Genom att minimera markpackningen i matjord och alv får rotsystemen det lättare att utvecklas och sprida sig. Detta leder till ett bättre utnyttjande av växtnäringen och mindre utlakning. Risken för yterosion och förlust och bland annat fosfor minimeras också. En minskad markpackning ger dessutom stora klimatfördelar då man bland annat minskar risken för lustgasbildning. Och lustgasen är en väldigt stark växthusgas. Så att det är bra för klimatet också att undvika markpackning. Grunden i att undvika markpackning är att inte köra på blöt mark och att ha en god dränering. Men det finns mycket mer att göra. Beroende på arbete naturligtvis, men nu på våren så försöker vi köra i stor utsträckning med dubbelmontage på traktorerna då, och så sänka lufttrycket så gott vi vågar. Vi kör ungefär med 0,7 bar i hjulen. Genom att helt undvika tunga maskiner kan man få en stor effekt i alven. Max 3 ton per däck eller 6 ton per axel är en gräns som det kan löna sig att hålla i minnet. Ja, det som är den svåraste biten, eller den allra mesta jordpackningen här nu, det är ju gödselkörningen. Och där är vi ju väldigt suktade av något typ av slangsystem som börjar komma. Så det håller vi på att titta på. Ja, genom att investera i ett slangmatarsystem kan man reducera marktrycket betydligt i samband med gödsling. Men förutom att minska trycket handlar det också om att minimera ytan som drabbas, exempelvis genom fasta körspår, gräsklädda vänttegar och en välplanerad körning. Och en lyckad minimering av markpackningen kan ge en betydande skördeökning. Om man säger potentialen kan man väl säga ligger någonstans på 20-30% enligt vinschningsförsöken där man inte åker på marken överhuvudtaget. Men dit kan man inte komma i ett system när man måste köra på fälten. Men om man säger någonstans på 10% minskat skördetapp genom anpassningar, enkla och lite större. Tittar jag mig runt här bland mina grannar, jag brukar titta mycket på hur de gör för att försöka lära mig någonting av det. Och det jag kan bara konstatera att vi hade en väldigt blöt höst i fjol. Och de som kör med lite lättare, mindre maskiner, de har den finaste höstveten i år.